var jag på väg igen på nästa fotoutflykt. Jag hade tänkt att jag skulle fara till Tallbergsbroarna som ligger ungefär 5 mil söder om Umeå. Tallbergsbroarna går över Öreälven. Det är ett väldigt spektakulärt landskap där. För oss som är lite äldre så kanske vi kommer ihåg Gevalia-reklamen på mitten av 90-talet. Där var någon kvinna som hoppade bungee jump och landade i en båt. Det är inspelat just vid Tallbergsbroarna. Anledningen till att jag ska åka dit nu det är ju att det är extrema höstfärger. Det finns inte ett lövträd som inte är knallgult, orange eller rött. Men jag var där för några år sedan, 2017, och då tog jag en bild som var riktigt fin med höstfärger. Tyvärr så var ljuset ganska tråkigt. Så nu har jag tänkt att vara där ikväll för att vara beredd imorgon bitti när solen går upp där vid 6-tiden, 5-6-tiden för att kunna fotografera med morgonljus. Det ska bli fint väder i morgon bitti. Just nu är det väldigt grått och trist. Här har vi Tallbergsbroarna, två av dem i alla fall. Den gamla järnvägsbron som ni ser. Och så kan ni ana där bakom, faktiskt ganska precis bredvid, så går den nya järnvägsbron. Och där nere rinner ju Öreälven då. Och så har vi den gamla bilbron, Stålbacksbron, lite längre bort där. Jag ska gå dit och titta på den. Då så, då är jag klar för att gå på lite rekognosering. Se vad jag kan hitta några fina bilder imorgon. På morgonen. Det är ganska mycket atmosfär dock nu, så någon bild borde jag hinna ta ikväll. Ja, det är otroligt vackert med höstfärgerna här. Det finns fantastiskt fina träd där. Men jag hittar ännu så länge ingen bild i alla fall att ta ikväll.
Ljuset är ju väldigt platt just nu. Däremot är det ju atmosfär med hjälp av dimman som ligger som ett lock över trädtopparna. Så jag tycker att någonting borde kunna hitta. Jag skulle vilja hitta en vinkel där jag får mycket av den gamla järnvägsbron. Men ingenting av det nya. Samtidigt som jag får bakgrunden, skogen där som glöder med sina hästfärger. Inte helt enkelt, det blir lite stökig förgrunden ner till höger. Det gillar jag inte. Nu var det i och för sig den gamla bron jag ville fota, men den här bilden skulle kunna funka. Det är som ganska dramatiskt med den här atmosfären som råder just nu med lågt hängande dimma. Vi gör ett försök. Ja, varför inte? Det är väl ingen bild som hamnar i portföljen direkt, men det är en ganska trevlig, en trevlig bild ändå. Ordentligt djup i bilden. Både längs älven och längs järnvägen. Och vackra färger och mycket atmosfär tack vare dimman. Jag hittade ändå den kompositionen som jag var ute efter när det gäller den gamla järnvägsbron. Problemet är att nere till höger så blir det som ett litet alltför stort fält som inte händer någonting på. För vissa har ju stått träd där förut och där har vi inte sett någonting. Nu är det uppenbarligen nedhugget ganska nyligen. Men det blir som lite tråkigt. Jag kanske om jag själv går fram och ställer mig på en stubbe där borta så tillför en bild någon form av dynamik. Vi gör ett försök. Ja, varför inte? Vart det en betydligt mer intressant bild. Inte för att jag är speciellt intressant, men att man har ett mänskligt element som ger dessutom en skala till bron och omgivningen. Det börjar bli så pass mörkt så att det blir svårt dels att filma framförallt, men jag vet inte riktigt om det är så mycket mer foto att göra just nu. Jag tror jag ska gå upp och börja förbereda basecamp för natten. Ja, nu återstår ju bara att sätta upp basecamp. Det är lite för mörkt för att filma. Eller göra någon grej av, tror jag. Så jag är säng tidigt, jag ska upp tidigt. Jag vill fånga morgonljuset. Då vill jag gå upp innan det har blivit ljust så att jag är på rätt plats vid rätt tillfälle. Jasminris. Fantastiskt. Sen panang. Kyckling. Väldigt kulinariskt. Så där då, det var dags att göra kväll. Klockan är inte så jättemycket förvisso, men det är helt becksvart. Det ser inte en meter utan lampa. Så det är lika bra att dra sig tillbaka. Jobba med lite bilder som jag tog ikväll. Komma säng tidigt så jag kan gå upp tidigt i morgonbitti. När det ska fotas i soluppgången. Här ser ni bak i min bil hur jag har riggat. Nu har vi kökslåda där köket förvaras när vi inte åker. Här är all mat, matbacken, vatten, ja, soppåse, kläder. Nu så är det dags att krypa in och göra ordning här. Jag har inte stökat i ordning tältet riktigt än. Här inne. Men det är ju fort gjort. De här linorna ska monteras ner bara så ut med sovsäcken och sen är det bara slappa. Jag kom ju på den briljanta idén att jag skulle slå upp mitt taktält precis bredvid järnvägen. Jag har en känsla att den här natten kommer bli jobbig. Det verkar passera tåg ungefär varje timme.
Så att jag misstänker att jag kommer bli väckt en gång i timmen. För det lever om något kopiöst. Men jag är typ bara 50 meter från järnvägen, så att jag får väl skylla mig själv, antar jag. Ja, ja. Fördelen med att sova precis bredvid en järnväg där det passerar godståg ett par gånger varje timme är att du behöver inte riskera att du ska försova dig. Det var inte mycket sömn jag fick den här natten. Så att jag tänkte att jag går väl upp och ser vad som kan erbjudas rent fotomässigt. Jag kan ju inte filma det dessvärre, men det är som så att det är helt stjärnklart. Och i och med att det inte finns några ljusföroreningar i det här området så är det en kopiöst häftig stjärnhimmel här just nu. Så jag tänkte jag går och ser om jag hittar någon komposition. Försöker ta en astrobild, vilket jag gör väldigt sällan. Och inte alls är bra på. Men man kan ju alltid lära sig. Som sagt, ett tips för mig själv i framtiden och för er. Det är att när ni tältar eller slår upp i kampa någonstans, slå upp ditt taktält, så gör inte bredvid en järnväg. Ja, det är inte så himla enkelt att fota en bro med en stjärnhimmel när det är helt becksvart. Jag har som ingenting att fokusera på, utan det är som mer en gissning och uppskattning. Så får jag ta en exponering och sen utvärdera den och sen justera hela tiden. Någon bild kanske blir i alla fall, men det är väldigt knepigt. För att kunna se bron överhuvudtaget på bilden så målar jag den med ljus. Den här lampan som jag använder för att lysa upp mig just nu, den är ganska stark faktiskt när jag drar på den på max. Så då målar jag bron med ljus. Och bron är ändå säkert över 100 meter bort. Men det kanske blir någonting av något. Vi får se. Börjar klockan närma sig 6:15, om en kvart så ska solen gå upp. Då hoppas jag på att den ska lysa upp landskapet framför mig här nu. Jag liknar ju ganska mycket bilden jag tog igår kväll. Men nu kommer ju ljuset från ett helt annat håll, plus det är helt klart. Förutom dimman nere i dalen här, men i övrigt så är det helt klart. Men jag tror att jag kan få en ganska fin bild där när solen lyser upp på bildens högra sida. Så att de gula träden får börja glöda ordentligt. Jag är optimistisk. Som sagt, här vid Hallbergsbroarna så är det otroligt fridfullt. Inte ett ljud. Bara fåglarnas kvitter. Så.
Nu har jag fått ett antal bilder på den här vackra vyn som vi har bakom mig här. Med de gula träden i mitt i bild där som lyser upp av solen, morgonsolen. Fantastiskt fint. Nu ska vi söka andra kompositioner. Jag tänkte att jag skulle fotografera vägbron också. Med höstfärgerna alltså. Och det kräver att jag kanske inte helt följer de lagar och regler som egentligen gäller. Om jag ska ha den bilden jag vill ha. För den här gamla järnvägsbron som jag behöver gå ut på. Får man inte gå ut på. Här är den gamla järnvägsbron. Där går den nya som trafikeras frekvent av godståg, i synnerhet på natten. Jag har märkt. Och där, mitt i bild, så ser ni min bil och taktältet där jag har sovit i natt. Eller försökt att sova. Nu håller jag på att bara gå omkring i området här för att se om jag hittar någon bild till innan jag packar ihop och åker hem. Solen börjar komma upp. Fortfarande är det ett vackert ljus, men snart kommer det bli alldeles för hårt i och med att det är helt molnfritt. Men det finns ju fantastiska träd med fantastiska färger runt omkring, så det borde kunna hitta någonting till att fotografera innan jag ger upp. När man har kondition som en lungsjuk 80-åring så blir en sån här trappa en riktig utmaning. Det får gå väldigt långsamt. Min dåliga kondition beror inte på att jag är dålig på att träna. Det beror på sjukdom. Men, det är nyttigt i alla fall. Ja, 10 trappsteg senare så har jag mjölksyra i bägge benen. Det här kommer ta tid. Så där, nu är vi framme vid bilen igen. Jag måste nog säga att trots bristen på sömn på grund av godståg som passerar flera gånger i timmen så vart det en ganska lyckad fototrep. Jag tror jag har fått ett par stycken bilder som jag kommer vara riktigt nöjd med. Kanske till och med någon som går in i portföljen på min hemsida. Hemsidan är fotografps.se om ni är intresserade av att besöka. Jag har lite blogg där också. Jag kommer bland annat skriva om den här trippen och visa samtliga bilder som jag behåller. Den här videon kommer bara innehålla ett par stycken. Men gå in på fotografps.se så finns det fler bilder där. Medan jag håller på att packa ihop taktältet så ser jag att ljuset går ner i Älvdalen här. Och så lyser upp ett fint litet scenario med ett gult träd, ett rött träd och ett dött träd. Jag har varit riktigt nöjd med den bilden faktiskt.